17. Jane och Tarzan sprang ett lopp på 1000 meter. Tarsan fick starta före Jane, Jane, för att loppet skulle bli jämnt. Sträckorna S meter som de sprang beskrivs av de linjära modellerna. S är lika med 4,7 T och S är lika med 3,5 T plus t. 110. Där T är antalet sekunder efter Janes, Jane's start. E, ange och tolka funktionen 'Sk' och 'M' värde. Mm. Ska vi titta. ja e, nu då. Därför att Jane enligt uppgiften skulle springa fortare än Tarzan därför tarsan fick, uh, uh, då. So that say, uh, att Tarzan fick försprång. Så det vill säga att om Jane hon springer 4,7 meter per sekund. Om man ser så. Och började, började från noll då. När t är lika med noll. Eh, men eh, Tarzan fick försprång då eh, när t är noll. När det här är t är lika med noll. Så började hon från början. Tarzan eh, är det, tarsan är lite långsammare, 3,5 per Eh, sekund är eko eh, och fick försprång 210 meter när t är lika med noll. So, när Jane har inte startat än så so, eh, Tarzan har hunnit 210 meter redan. B. Hur lång tid hade tarsan sprungit då Jane startade? Det vill säga att uh, Jane har inte hunnit springa någonting så so det betyder s är lika med 0. Så so om vi använder Tarsans, det här är Tarsans egen. Så so vi har 0 är lika med 3,5 t plus 210. Så so har vi negativt 210. Negativt 210. Så so har vi. Yeah, 3,5 t negativt 210 dividerat med 3,5 dividerat med 3,5 så so, har vi... Jag kan bara sätta den. t är lika med negativ 60 yeah, yeah, yeah. Hur lång tid hade tarsan sprungit och Jane startade? Och det Jane startade... Det här Jane startade 60 sekunder senare. Det vill säga uh, på grund av den här negativ då. Det vill säga uh, tarsan började 60 minuter Tidigare? Nej. Tidigare. Man kan skriva också Jane äh, startade 60 minuter senare. Det är lite mer... Lite mer logik att skriva i Janes perspektiv därför att vi har fått negativ 60. Så det är därför det kommer det ordet senare. Eh, se nu då. Eh, han, Jane ifatt tarsan och i så fall när och var. Så kan man, kan man titta på den här nu då. Alltså Jane är, springer 4,70 Tarzan springer 3,5. 5 är det. 3,50 plus 210. Minus 3,5 T. Så prehärar vi det på båda leden. Så får vi 1,2 T, eller lika med 210. Om vi dividerar det med 1,2 så får vi t är lika med 210. Jag måste bara kolla på min räknare. 210 dividerat med 1,2 så fick jag 175 sekunder. Och var, och det kan vi lägga där. S är lika med 4,7 multiplicerat med 175 sekunder. E, då får vi strecken multiplicerat med 4,7 och det är 822,5 meter. Ska vi ta det är nu då, vem kom först i mål och hur långt efter var då den andra? Eh, Okej, okay. ska vi titta. Eh. Ska vi titta på Jane först. Vilken tid kom hon i tusen? Eh, 4,7 t och det är, dividerar vi med 4,7. Dividerar med 4,7. Det här är 1, så 1000. Det Dividerar 4,7. Sen tog 212 sekunder. 10 är lika med 212. 212. Mm. Jag drar allt. 10 är lika med 212,77 säger vi. Sekunder. Och... Uh, om vi lägger in då. Den. 3,5 10. Vem kom först? Jag antar att det är Jane va? därför att uh, Ja, I 822 så de är redan i kapp, han har redan, hon har redan i kapp. Som vi har läst innan. Som ni ser, 822,5 meter. Hon har redan i kapp Tarzan så jag antar att det är Jane som kommer först. Så 3,50 adderar med 210. Så har vi 3,5 multiplicerar med 212,76. Adderar med 210. Så kom han och med 3,5 plus 110, 210. Så han var Tarzan då. Jag skriver Tarzan där. Han var 954,68,7 meter när Jane har hunnit tusen så om vi tar tusen nu då, den andre kommer eller andre haneman kommer tusen minus eh, 950 om vi kan omvandla den till 55 så får vi 45 meter här är svaret hur långt efter då den andra, 45 meter från målet, när Jane har kommit till målet redan.